sen så efter en stund så kommer Anna tillbaka in i bilen igen. Startar bilen, sätter på musik. Som jag uppfattade då i alla fall så... Alltså jag och Hanna var trött men på något sätt lite lättad. Typ att hon började liksom ligga med lite till musiken. Dagen efter mordet så träffades Maja och Johanna. Och enligt Maja var Johanna glad och lättad. Hon var glad. Och hon sa att liksom... Jag har inte mått så bra på länge.